Hej och välkomna till Olja för blåbär. Idag fortsätter vi serien om biodling. Och i det här avsnittet ska vi titta på hur man kan göra en så kallad avläggare, eller en delning av samhället. En avläggare gör man för att antingen utöka sitt antal bikupor eller samhällen, eller för att man helt enkelt vill förebygga svärm av befintliga modersamhällen. Och idag har jag med mig en sån här så kallad svärmfångarlåda egentligen. Men det går också att använda till att göra avläggare. Och ni kommer snart få se hur jag kommer göra. Men i den här avläggarlådan så får du plats precis 6 stycken ramar. Och det är alldeles lagom för att göra en avläggare. Man kan göra avläggare på väldigt många olika sätt. Man kan ha fler ramar än 6. Man kan ha 8, en del gör 10. Man kan ha 4, kanske ännu mindre. Men jag ska göra 6 stycken använda 6 stycken ramar. Och det jag kommer göra är att jag tar 2 stycken ramar med så kallad mat då, alltså pollen och honung, som kommer jag lyfta ner den här. Sen kommer jag också ha en ram som är en så kallad mellanvägg, en outbyggd ram som bina kommer få arbeta på när de väl har flyttat in i den här lilla lådan. Sen kommer jag också ta 2 stycken ramar med täckta yngel som kommer alltså krypa ut och bli nya bin. Och då har vi kommit upp i 5 stycken. Sen kommer vi ha en 6:e ram som är blandat med pollen, honung och även utkrypande yngel. Men det viktigaste med den ramen är att där måste jag hitta ägg. För ur ramen, i den här ramen, sista ramen, så måste det få plats, måste det finnas ägg som de som småningom då kan göra drottningar av. Ta upp en ny drottning ur. Det är det som är det viktigaste med den här flytten. De måste kunna ta upp en ny drottning. Man kan också välja att ta med drottningen, den gamla drottningen, från modersamhället. Men jag vill inte att samhället, mitt modersamhälle, ska stanna av. För den stannar ju av då utvecklingen ett antal veckor innan de tar upp en ny drottning. Och nu så här på försäsongen, eller början på sommaren i juni, så vill jag att honungsproduktionen ska kunna komma igång. Så i det här fallet så väljer jag att låta bina ta fram en drottning i den här så kallade avläggaren. Och det som är bra med den här lådan, den är alltså till egentligen för att fånga in svärmar. Om jag vrider på den här så kommer ni se att på framsidan här så finns det alltså en liten flusteröppning. Så här kan bina sen flyga ut. Så det är förberett för att kunna vara som ett vanligt samhälle det här, i alla fall en kort tid. Den här är egentligen till för att fånga in bin och transportera dem och inte stå på ett ställe en längre period. Och det beror ju på att den har ett tak som inte är anpassat för regn. Så att istället för att ha den här ståendes hos en biodlare, som ni kommer få se i nästa avsnitt, så
så transporterar jag den i den här lådan. Men förnuliga med det är att du behöver inte bära med en ganska tung trälåda som kan vara jobbig att transportera. Då måste man spänna fast den i botten och man måste få med sig taket. Men det man kan göra med att man transporterar den i den här lådan, transporterar den här avläggaren på 6 ramar. När man kommer fram till bigården som man sedan ska ställa avläggaren, då flyttar man över dem till den kupa som man tänkt ska ha. Som ni ser är ett nät här. Och det är alltså ventilationen för färden. Och på andra sidan har vi ett spärrgaller så att inte drottningen ska kunna komma ut. Så att den här är egentligen till för att fånga in svärmar. Men man kan alltså använda den även och förflytta avläggare.